Hej, hjärtligt välkommen hit till VIP igen, Nacka TVs nya intervju- och reportageprogram. Det här ni ser avslutande intervjuer med kända människor, men även får en inblick i hur de har det i vardagslivet. Kul att ni tittar, välkomna som sagt igen. Ni är också med och påverkar. Har ni skickat in tittarfrågor, då kan ni vara säkra på att de kommer i slutet av det här programmet. Ja, jag hade inte tänkt att börja och predika mot rökning i TV kanske, men man vet ju trots allt att rökning leder till exempel för tidig död i lungcancer. Men Duke University i Chicago, USA, har tagit fram en hel del spännande siffror tycker jag. Deras statistik visar att varannan rökare skiljer sig. Och siffran för icke-rökare är var tredje. Så att ska ni skaffa partner, så se till att hon eller han är rökfri alltså. Veckans gäst har löst det här problemet på ett helt annat sätt, nämligen genom att inte gifta sig. Han är en svensk komiker och skådespelare och van rumpnisse. Det var på SVT i Växjö som allt började 1991, då han och några kompisar fick göra sommarlovsprogrammet därifrån. Nu så är han egen företagare till ett produktionsbolag som för det mesta har Latchulajban. Hans födelsehemort är Hägersten, men han har bosatt sig här i Nacka, närmare bestämt i Saltsjöbaden. Han är 30 år i år. Han har inga mellannamn, men kanske som en kompensation så har han skaffat sig en sprillans ny Jaguar. Vem kan det här vara? Just det, det var exakt det vi frågade oss när vi gick ut till er Nackabor för att ta reda på vad de känner till om veckans gäst. Ja, han är ju rolig. Ibland kanske lite överdriven. Oförutsägbar. Han ser rolig ut. Eller han är kul tror jag. Väldigt så här, trevlig och ja, jag vet inte. Han verkar rolig. Han verkar vara så lite skämtsam. Säkert så här, skrattar åt allting och tar inte allting på allvar. Ja, Peter Settman kommer jag ihåg från, vad hette den här tv-serien, den här två raggarna, Ronny Ragge och Roger, när var det? Jag tycker det verkar vara en bra kille. Ja, sen det han har gjort senare tycker jag kanske har varit lite mera slätstruket, va? Men så jag vet inte riktigt om man är fågel eller fisk. Sköna kommentarer där alltså från er Nackabor. Vi säger välkommen till veckans gäst. Hej Peter. Hej, tack så mycket. Kul att du kunde komma hit tycker vi. Ja, det är roligt att få vara här. Det är inte så ofta man ser dig i sån här intervjuposition tycker jag, är det så? Nej, det kanske inte är. Om det är att jag, vi säger att det är att jag ofta tackar nej. Mm. Sen om det är så att det är ingen som frågar annars, det är en annan sak. Okej. Okay. Ja. Men mellan oss och tittarna så det är för att jag väldigt ofta tackar nej. Okej. Men inte för dig. Vi är jätteglada att vara här. Allt för vänligt. Ja, precis. Ja. Ja, har du några kommentarer på det här webbet vi såg nu med Nackaborna? Tycker du det stämmer? Han, oförutsägbar? Ja. Alltså det är ju svårt det där. Jag tyckte det är ju roligt som du säger. Jag menar, de program som jag brukar göra ska ju gärna vara roliga. Och då är det kul om folk uppfattar det som roligt. Så där kan man ju säga att ja, då är det bra. De har lyckats. Och sen intressant är det där med att det börjar bli att det är lite slätstruket. Mm. Det tycker jag är det är ganska intressant. För att det är onekligen så att när vi började det här är någonting som man tänker på väldigt ofta. Mm. Att i början då var det i början av karriären så kunde man vara rätt tuff. Då kunde man göra vad man ville. Mm. Det fanns ingenting att förlora om vi säger så. Allt att vinna. Men i takt med att man gör mer och mer och mer och blir mer och mer vuxen och sådär så börjar man ju fundera om man kanske ska, du vet, man ska, det är lite för barnsligt, så där ska man inte göra, man ska vara lite mer vuxen och du vet. Och det kan ibland få negativa effekter, nämligen att folk tycker helt enkelt att det blir slätstruket. Mm. Går man ut ganska hårt i början, då är väl risken att man blir det. Den sista mannen, han sa, man vet inte riktigt om man är fågel eller fisk, hur tolkar du det? Nej, jag, så som jag tolkar det så vet han inte om jag simmar i vatten eller om jag flyger. Okay. Nej, men jag tror att kanske att man inte riktigt vet. Nej. Om det är att man ska vara seriös eller om det är att man ska vara komiker eller man ska vara någonstans mitt emellan. Där. Mm. Jag tror, eller det är ju så här att jag kan inte låta bli.
Jag kan vara, eller jag är väldigt imponerad av såna i sin egenskap, som ta Lasse Berghagen till exempel, som har varit professionell i sin verksamhet, i sin bransch i över 40 år. Mm. Det är rätt tufft att han har varit liksom borta och så gör han comeback. Och så, i sin, jag menar, jag kommer inte leda alls om från Skansen och har ingen ambition att göra det heller. Mm. Men förstår du vad jag menar? Som ja. Grej så tycker jag det är rätt coolt ändå att hålla sig så fullständigt aktuell hela tiden, mer eller mindre. Mm. Olika och saker. Då tror jag att det är så att man måste variera sig. Vi kunde ju ha fortsatt med bara Ronny Ragge. Mm. Men då hade jag varit stendöd och ingen hade velat se någonting. Ja, precis. Jag tror att det är viktigt. Så, ärligt talat, som bara gå till en själv. Vem vill käka köttbullar varje dag? Precis. Har du några relationer till Nacka här annars? Hur menar du då? Ja, du bor här. Ja. Har du vuxit upp här? Det har du Nej, inte. Det har jag inte. Men däremot har jag nästan större delen av min släkt på min morsas sida. Mm. Min mormor bodde i Saltis. Mm. Jag har släkt i Gustavsberg och i Nacka. Okay. Så att ni är lite utspridda här. Ja, vi kommer ta över Nacka. Naha, ni det är gör vår det. Ambition. Ja. Alltså, det här är bara början. Ja, precis. Bara att jag får vara med i Nacka TV visar ju att vi är på rätt väg. Du är på god väg. Jag är på god alltså, väg. Eller hur? Mm. Ja, precis. Alltså, när du började med Ronny till exempel, Ronny och Range, hur reagerar familjen? Liksom? Hur familjen reagerar? Ja. Jag vet, min mormor, hon tyckte att jag... Både Fredde som min mormor faktiskt. Jag är inte Fredde som min mormor, utan vi har inte samma mormor, utan varsin mormor. De tyckte väl sådär att, men ska du verkligen ha brallorna på nedre rumpan sådär? Ja. Är det inte bättre att du kan du ta smoking på det? Eller, nej men inte smoking, men du vet, för äldre så var det sådär, ska man inte vara snygg i tv? Mm. Är det någonting att visa upp? Ska man se ut sådär som ni gör? Men efter ett tag så vande de sig. Men jag kommer ihåg att första programmet där vi hade smoking som var i Megafon efter det. Då tyckte hon att det tyckte de var väldigt bra. Mm. De var glada för det. Hur kan man säga, hur började allt när det gäller skådespeleri för dig och sådär? Det har varit så tror jag sedan dagis. Alltså jag valde, när jag var riktigt liten så ville jag bli antingen operasångare eller lokförare. Mm. Och det var väl mer åt operahållet som det drog. Så jag ville bli skådis, det var ingen snack om det. Och sökte Södra Latins teaterlinje efter grundskolan. Ja. Gick den, men när jag hade gått den så var jag trött på teater. Okay. Och gjorde lite annat. Men det har liksom alltid funnits det där. Att jag tycker att det är jättekul att spela pajas, som vi säger. Du Peter, du har gjort väldigt mycket och vi ska ta och kolla på ett litet urval utav 4 utav de största produktionerna som du har varit inblandad i. Kommer här. Jävla knipa, jag håller på att döpa! Jag och min polare jagar av en jävla galning! Nej men kolla inte dit då, fan jävla brus, fan dum i huvudet! Vad sa du? En jävla knipa och behöver hjälp! Förresten är väl jag som ska be om ursäkt. Jaså, ja, nej, absolut inte Gisela. Du, det är glömt va? Det är ingenting att bry sig om. Är vi vänner då? Ja, men det är väl klart Gisela att vi är vänner. Kanske lite mer än bara vänner. Jan-Olof, hur vågar du? Gisela, du lovar ju! Välkomna tillbaka. Ni tittar på Stereo. Peter? Fredde? Tackar. Ja, det stämmer. Alltså, självaste Kenta Finell med oss här i... Hur gick det? Hur gick det? Men gick det?
Hur gick det? Hur gick det med brillorna? Jo, det var... Men ta undan den här nu, vad är det inte onödigt? Han har krossat näsan. Nej, men sätt den ner, sätt den. Få se. Han är bruten. Nej, men få se. Mina damer och herrar, och välkomna till en ny, härlig, fullmatad omgång med Bara med Bruno. Jag tycker inte om att bli fotad underifrån. Jag har, alltså, inte, jag menar inte så, alltså, jag menar mer liksom... Förlåt mig. Carried away. Nej, men underifrån ansiktsmässigt här. Jag har ganska stor näsa, tycker jag själv. Det är, jaså? Ja, det är... Blir den större om du är underifrån eller? Absolut. Du vet vad man brukar säga om sångare med stora näsor? Nej, vad säger de då? Att de luktar rätt bra. Alltså, ja, det hade jag aldrig hört. Nej, jag luktar, okay. Du kan ju få lukta ifall du vill. Förlåt, hoppsan. Oj, oj, oj. Känner du något? Ja, jag visst. Alla pengarna gick till kavaj, ingen aftershave där. Nej, jag förstår. Okej. Otroligt kul, eller hur? Vi ska prata mer med Peter alldeles strax. Låt mig bara först få presentera vår konstnär som kommer att finnas med oss här i VIP under våren. Hej, välkommen Silvi. Tack. Vad kul att du är här, tycker vi. Ja, tack. Mm. Du ska alltså göra karikatyrbilder här nu under våren på de gästerna vi ska ha. Det kan vi söka. Precis. Du har tittat nu på Peter och sådär. Vad är det som man kan säga är drag hos Peter? Ja, det är mycket... Sådana här egna drag, som man säger så här. Ja, det ser man. Men det är inte det? Alla unga människor som har det. Så jag måste säga. Vad är det för speciella drag på Peter då? Ja, det är fint. Det är bra. Jaha, det är bra. Det är bra. Det blir smickrad. Ja, precis. Ja, men det är bra. Fina korsdrag. du har ju sagt att du har tyckt att det var lite svårt att göra det. Vad är det som är svårast egentligen när du ska göra en sån här skämtbild? Jo, om man inte har sån här egen karaktär, då är det svårt att dra någonting. Mm. Om man är för vacker, så då är det hemskt svårt. Det ska inte vara vacker, man ska ha lite sina egna... Sina egna drag. Ja, så att man kan göra det rolig bild. Mm. Och om man skulle göra bara liksom porträtt så då går det ju bra det också, men det är mycket mer jobbigare, tycker jag, när man inte har sina egna drag. Det ska bli jättespännande i slutet av programmet och se hur bilden av Peter har blivit. Ja, då, vi återkommer till dig då. Det gör vi. Peter, det vi såg här. Jag tyckte det själv var fruktansvärt kul. Alltså. Ja, bra, vad roligt. Ja, alltså det var ju... det är ju så här att jag måste, det var väldigt länge sedan jag hade sett de här grejerna också. Ja. Alltså, faktiskt, jag har till exempel inte flashbacks. Sett... Ja, nej, men man, det blir så, man sitter inte och tittar på sina egna grejer. Nej. Inte någon annan än att det går ju vidare hela tiden. Ja, så det var kul. Polisongerna var de äkta. Vad sa du? Var Ronnys polisonger äkta? Ronnys polisonger är äkta, kommer, och ja, det är bara att jag har oerhört kraftig skäggväxt. Jag bara rakar mig varje dag nu med. Okej. Ja, just det. Nej, men det här med Ronny Ragga tänkte jag skulle återkomma till, för det är väldigt intressant, för det var ju hur populär som helst. Men det gick snett någonstans. Jag tänker på den här twisten som... Ja. Vad var det? Berätta. Ja, det var så här, det blev en surdeg som han låg kvar efter Ronny Ragga, att vi skulle göra vi gjorde en skiva med Christer Sandelin. Ja. Innan det så hade vi släppt en singel med ett annat skivbolag som då... blev förbannade för att vi gjorde det tillsammans med Christer och hävdade att vi hade redan kommit överens om att göra en singel med dem. Eller förlåt, ett album med dem. Så twisten kan man säga var att ett kontraktsbrott hävdade de. Okay. Och det gick långt också. Ja, det gick långt. Det var inte det, men problemet var det att det gick så långt som det gick till tingsrätt.
Och där dömde de till vår nackdel faktiskt. Så vi stod där, enligt vårt sätt att se det, oskyldigt dömda för ett jävla jätteskadestånd. Mm. Men sen så tog vi det till hovrätten och då slog pendeln över på helt andra sidan. Och vi kopplade in Leif Silbersky där som vände ut. Ja, nej, men då var det Leif Silbersky som tog tag. Ja, han har ju friat många andra skurkar. Ja, så vi tänkte väl, varför inte ta honom? Nej, men det blev ordning och reda på skutan och så löste sig det i alla fall. Mm. Ronny Rögge, är det någonting du ångrar där? Ångrar med Ronny Rögge? Inte något. Inte någonting? Inte vad jag kan komma på i alla fall. Nej. Det är möjligtvis att... Nej. Nej, jag vet inte. Nej, men det finns väl ingenting att ångra där, känner jag. Nej, det var rakt på liksom. Det var också det var lite det där som vi pratade om i början av programmet, att det är lite slätstruket idag kanske emellanåt. Va? Mm. Ronny Rögge var extremt bara rakt på. Mm. Vi gjorde precis det vi ville. Vi hade ingenting att förlora. Ja. När du gjorde Ronny Rögge, tog folk dig på allvar egentligen? Tyckte du, alltså i din omgivning och sådär? De som känner mig, tar mig på allvar. Jo, men alltså jag men nej. Inte alls. Jag har inget behov av det heller, om man ska vara ärlig. För att det är hellre... Eller det där är väldigt ambivalent. Jag menar, det är klart att alla människor vill känna ett värde. Att man vill bli tagen på allvar om man är allvarlig. Ja, men det är samtidigt... Jag går inte omkring och... Då hade jag fått bli nyhetsankare. Ja, precis. Är det viktigt med en bra familj när man jobbar som du med media och exponerar sig så mycket? Att man får support hemifrån? Ja, jag tror att det är viktigt. Jag tror att det är viktigt att båda ha stabilt privatliv. Mm. Jag vill inte påstå att det inte du är sämre bla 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 eller att det går sämre för dig om du inte har det. Nej. Det finns inga sånt. Nej. Men jag tror att det kan vara en bra trygghet. Mm. Viktigt att ha bra vänner. Jag gjorde misstaget i min karriär. Mm. Det har gått väldigt liksom, medaljens baksida är att när man jobbar mycket, man gör mycket, så tappar man vännerna. Inte på grund av att man anser sig för fin, men man har helt enkelt inte tid att odla vänskapen. Nej. Och priset man pröjsar då, det är att man märker att man blir ensam efter ett tag. Okej. Du reser väldigt mycket. Resor intresserar dig? Ja, det intresserar mig så. Jag tycker det är kul med nya platser och sådär. Jag är ingen explorer så att jag längtar till att hamna i Amazonas djungler. Men du är lite äventyrare? För att du åker utan packning har city-kille. Jag hört. City-kille. City-kille snarare. Okay. Nej, men jag tycker det är kul med städer och sådär. Och har en ambition att åtminstone dra igenom Europas alla. Jag kan väl säga, Peter packar faktiskt bara adrenalin när han åker ut, för han är nötallergiker. Visst är det så? Så köper du liksom kalsonger och tar med dig. En sanning med modifikation. Men ja, jag tar med mig adrenalin med att jag är nötallergiker och brukar äta... Jag har käkat havrekaka, vad heter det, sån här hasselnötskaka på 10 000 meters höjd, och då var det så här osmidigt om jag inte har sånt med mig. Okej. Okay. Men sen ligger det någonting i att man får köpa grejer under resans gång. Okej. Okay. Nu ska vi gå vidare till vår andra reportagedel och vi ska möta vår reporter som heter Simon Gunnarsson som har varit på Peter Settmans eget produktionsbolag som heter Valova. Jag står just nu här bredvid Mälartornet i Hammarbyhamnen för att alldeles strax gå in och möta Peter Settman på Baluba Television. Så där ska ni följa med under en helt vanlig arbetsdag. Du skrek, du var helt galen. Jag sa inte intervjua. Okej, hur ser en vanlig arbetsdag ut i ditt liv här på redaktionen? Ja, hur är det? Jag är bortskämd. Mina dagar ser ganska olika ut. Det som man kan säga som är generellt för alla är att det är ganska mycket kreativt arbete. Det är mycket att man ska komma på idéer. I min roll, så där när jag inte är framför kameran som programledare eller skådis eller så jobbar jag som kreativ producent, kan man säga. Det är mitt yrke. Ja, vad som helst, inte intervjua. Charader, sketcher, vad som helst, men inte intervjua. Jag sa intervjua. Nej, men du är otäck! Du har börjat jobba mycket med barnprogram den senaste tiden. Hur kommer det sig? Att vi gör barnprogram bygger mycket på att
att jag själv faktiskt tycker att det är väldigt, väldigt kul. Och de som jag jobbar med, alltså de som jobbar på Baloba tycker det. Fredde och jag gjorde ju barnprogram som var första grej tillsammans. Och det är bara det, du måste ju förstå att på samma sätt som jag vill inte verka otrevlig på något sätt, men du måste som alla andra boka tid. Hej. Dumma reporter. Vilken tid har varit roligast av allt det du har arbetat med? Jag har jobbat 9 år med det här. Och jag tycker, alltså det är väldigt svårt att svara på. För i början så var allting väldigt kul. Allt var kul. Det var kul att bara fixa kläder, att åka ut på inspelning. Alltså allt var roligt. Nu kan man ju tycka, i och med att man har det som jobb, och det har jag ju tyckt ganska länge, så kanske man tycker att vissa delar är roligare än andra. Det är inte riktigt lika kul. Om du är kallt och frusigt och du ska stå på inspelning, då är du ganska fokuserad. Du vill ändå göra ett bra jobb. Som svar på din fråga. Jag tyckte att det var jävligt roligt i början då allt var kul. Nu tycker jag att det är kul, men mer vid enstaka tillfällen då jag känner, ja, vi gjorde det. Fan vad bra det blev. Jag kan känna en enorm glädje i när andra också vet. Att jag känner att jag har fungerat i mitt jobb som säger vi, inspirationskälla till andra. Så här, fan vad bra det blev. Vad duktiga vi är på det här. De kickarna kan man ju få mer nu än tidigare. Peter Settman alltså. På sitt produktionsbolag Baloba som ligger i Hammarbyhamnen. Alltså jag har varit på Baloba, det är så jäkla snyggt alltså. Ja, kul. Du måste berätta, du har varit delaktig i hur det ser ut. Ja, jag tycker kul med design och sådana saker. Så jag förstår det. Det är förbannat kul att få inreda sin egen, ja men fan, jobbar man mycket, då är man där kanske mellan 8-10 timmar per dag, minst, för fan sig, upp till 14, nej men du vet, många som jobbar där lever nästan på jobbet, då är det viktigt att det är mysigt, att det är bra. Så att det är roligt, kul att du säger det. Ja, jag tänkte på det, man såg diskokulan där inne på toaletterna. Ja, ja alltså det ska vara roligt att gå på toaletten helt enkelt. Varför ska ja, det?